10 år sedan debuten. Den här våren kommer Robin med sin fjärde fullängd CD. Robin heter den och redan välspelade singeln Be Mine får vi höra live med Robert Elofsson vid pianot. Robin. It's a good thing tears never show in the pouring rain. As if a good thing ever could make up for all the pain. There'd be no last chance, I promise to never mess it up again. Just the sweet pain of watching your back as you walk, as I'm watching you walk away. And now you're gone, there's like an echo in my head. And I remember every word you said. It's a cruel thing, you'll never know all the ways I tried. It's a hard thing faking a smile when I feel like I'm falling apart inside. And now you're gone, there's like an echo in my head. And I remember every word you said. That you never were and you never will be mine. No, you never were and you never will be mine. For the first time, there is no mercy in your eyes. And the cold wind's hidden my face and you're gone and you're walking away. And I am helpless sometimes, wishing's just no good. Cause you don't see me like I wish you would. Cause you never were and you never will be. Station. You had your arm around what's her name. She had on that scarf I gave you, and you got down to tie her laces. You never were, and you never will be mine. No, you never were, and you never will be mine. Cause you never were and you never will be mine. No, you never were and you never will be mine. There's a moment to seize every time that we meet, but you always keep passing me by. You never were and you never will be mine. Tack så mycket, Robin Karlsson och Robert Elofsson vid pianot. Tja. Välkommen till soffan. Tack, jag höll på att trilla. Såg du det? Du var nära att ramla där. Det var tur att jag inte gjorde det. Never, ett ord som man kan sjunga med väldigt mycket förtvivlan och skönhet också. Mm. Jag tänkte, nej, det är något speciellt där när du uttalar det ordet. Mm. Vissa bokstäver är bättre än andra. Vilka andra är bra förutom nö? Aj, och ljudet aj är bra. Händer det att du väljer ett ord som handlar om fel sak bara för att det ljudet är bättre?
Ja, ibland är inte ordet så viktigt. Utan mer vad man lägger i, för uttryck i det. Liksom. Det är någonting för en del journalister att tänka på kanske. Kanske. Berätta nu varför du omger dig med en massa japanska tecken och symboler. I alla fall så har du uppfattat så. Och Konnichiwa Records heter ju, och det som en av låtarna. Mm. Vad ligger bakom det där? Det finns någon japansk så här, koppling, men inte så mycket tycker jag. Vad tycker du är japanskt? Det är egentligen mest namnet, ärligt talat. Ja. Men också det är något speciellt. Det är som en målning nästan det här. Du ser inte ut som den där tjejen som står och dansar, utan det här är verkligen stillbilds Robin. Ja, det är det. Det är nästan som ett gammalt porträtt, Mona Lisa-aktigt påsen. Vi ville att det skulle kännas lite sådär, en äldre känsla på det. Vad betyder konnichiwa? Konnichiwa betyder god dag, eller typ what's up. What's up? Fast lite artigare. Det betyder, det är ett artigt, how do you do typ. Vad trevligt. Mm. Här är en av de översvallande recensionerna. Ett altare åt Robin. Mm. Det är Mattias Dahlström i DN som tycker att det är närmast en svensk artist kommit en fulländad popsingel på många år. Mm. Har de rätt? Är det här det så fantastiskt bra? Ja, jag tycker att det är berättigat. Vad härligt. Ja, nej, men det tycker jag verkligen. Ja. Jag är jätteglad och stolt och nöjd. Och som jag sa förut, så när man gör någonting helt på sina egna villkor och verkligen gör det som man själv tycker är bra, så är det ju... För det första så då spelar recensionerna inte lika stor roll. För att man är mycket mer sårbar när man har gjort någonting som man själv kanske känner inte är lika bra. Du trivs inte riktigt i de tidigare sammanhangen, har jag förstått. Precis. Men det var ju svårt att märka då faktiskt, att du inte trivdes. Nej, men jag trivdes. Men det handlar om att man utvecklas, att man liksom behöver mer plats. Och den ambitionen hade jag alltid. Men jag fick alltid kämpa för den. Det föll inte naturligt att jag fick liksom utforska nya områden. Utan det var något som jag var tvungen att verkligen slita för. Och det kände jag att jag orkade inte kämpa med det. Du beskrev dig som väldigt tuff och egensinnig redan på den tiden när du satt i deras garn. Men... Ja, det var ju tur att jag var det. Annars vet man inte vad som hade hänt. Men du orkade inte riktigt stå emot uppenbarligen. Nej, inte riktigt. Och nu så är det sommar och då ska du på festivaler och sånt där. Hur ser du fram emot det? Jag ser fram emot att turnera i sommar. Det ska bli skitkul. Jag har ett fantastiskt band. Vi är bara 4 stycken på scen i år. Och, så att vi kommer plocka ner och göra lite mindre och lite enklare. Och ungefär som plattan är jämfört med andra. Mm. Så kommer den här turnén bli lite mer intensiv. Liksom vi 4 längst fram på scenen. Hur nära i tid ligger det? Jag kommer ha min premiär den 14 juni. I Uppsala. Ja, och det är 27 maj nu, så att det är inte långt. Det är inte alls långt. Jag nämnde i vårt korta samtal för rapport att det är rätt mycket mörka stråk i skivan. Mm. Varför kommer det nu? Robin 26 år. För att det handlar om allt det där. För mig är att jag började göra musik väldigt tidigt. Och det gör nog många människor. Men jag gjorde det offentligt. Och då blir allt mycket, mycket mer komplicerat. Och det tar längre tid. Alltså det blir svårare att hitta, att verkligen definiera sig själv. Själv. Inte utifrån vad andra människor vill att man ska göra eller tycker och tänker om en. Så att, jag tror att det handlar om det. Att många kanske släpper sin första skiva när de är i min ålder. Men jag började släppa musik för 10 år sedan. Och det har tagit lite tid för mig att hitta fram till vad det är jag vill göra. Tack Robin och glad sommar. Tack.